Ja, det var vi tillbaka till Studio Mjällby igen. Och idag så har vi med oss assisterande tränare Stefan Ekstrand. Välkommen hit. Tack, Daniel. Hur känns det att vara här i studion? Ja, men studio är väl inte min grej. Jag gillar fotbollsplaner bättre, men det ska bli kul att prata lite Mjällby och fotboll med dig. Ja, det låter bra. Vi kan börja med det assisterande uppdraget här som tränare i Mjällby. Hur har du känslan för det så här långt? Ja, men det är väl inget jag har dreglat eller längtat efter så egentligen, utan jag trivs i min roll som jag haft i Mjällby i 17 år med talangutveckling och så. Men nu ska vi kämpa här för att göra en bra höst och utveckla laget vidare och verkligen ta de poängen som behövs. Låter bra, Stefan. Här, du har ju varit i föreningen under en längre tid. Vi måste börja med att sammanfatta din tid här i klubben lite historiskt. Vad kan du säga då? Ja, men jag kom in 2005 som akademichef, och det var ju när vi var nykomna i Superettan. Så det var ju fantastiska första år när föreningen växte och blev etablerad i Superettan först. Vi höll på att åka ur sista avgörande matchen mot Boden där och höll oss kvar i Superettan. Sen växte föreningen och tog sig upp i Allsvenskan första liksom rundan här på 2000-talet. 2009 vann de ju. Akademin växte från att vara ett halvhyggligt lag till att bli de mest aktade kanske akademierna i topp 10-15 i Sverige där. Så det var en rolig utveckling, och sen så har vi fått kämpa och varit nere liksom i division 1 en runda till, och nu har vi möjlighet att förhoppningsvis befästa MIF i Allsvenskan, och akademin är på gång igen. Så jag har jobbat på fotbollsgymnasiet och akademin egentligen i 17 år. Spännande och rolig resa måste man säga här. Men om man ser på din roll idag då, lite mer specifikt, förutom det här assisterande uppdraget som huvudtränare, hur ser det ut idag för din del? Ja, men det är ju fokus på A-laget här i höst då, och då är väl min roll att göra tillsammans med Anders och Jean då, och målvaktstränare och fystränare, att förbereda oss så bra som möjligt i veckorna och sen ha en så bra matchplan som möjligt. Vi vill ju skruva på några saker för att få max resultat i höst och hitta tillbaka lite till lite MIF-identitet med lite rakare, lite mer laget, lite mer hårt arbete och sådär, och det tycker jag är på gång. Anfallsspelet tittar jag lite extra på, och ja, det är väl det. Mm. Och du har ju varit en av de drivande personerna här med klubbens arbete gällande akademiträningarna i regionen här. Vad har det för betydelse, tycker du, att Mjällby AIF samarbetar med andra klubbar i närområdet? Ja, men det är helt avgörande. Mjällby AIF, barn- och ungdomsfotboll har nog aldrig varit så bra som det är nu. Det är jättemånga duktiga pojklagsspelare i Mjällby, men samtidigt så är det ju regionens lag också, och från Karlskrona kan vara till Hässleholm, och där vill vi ju samverka med de klubbarna och kanske hjälpa dem lite i deras utveckling med fortbildningar och kommunikation, och sen också att talanger som vill nå sina drömmars mål får komma hit och köra akademiträning från 10 till 13 år, och in i regionslaget har vi 15-16 och sen in i fotbollsgymnasiet kanske med 16-19 och försöka nå sin dröm att bli elitspelare. Och nu har vi också startat högstadiet på Bokelund där ju med 12-16-åringar. Så den är ju viktig i hela regionen liksom. Och om vi går tillbaka till A-laget här igen då, vad är din bild av laget så här långt, och vad tycker du att ni har tagit för steg här, du och Anders, sen ni tog över lite? Jag tror ju på laget. Vi har en bra fotbollslag, vi har mycket kunnande, och sen det är svåra andra år och när det börjar trassla lite så kan man bli tveksam och så, och då blir det att prestationen inte finns där, resultaten kommer inte med, men nu gäller det lite back to basic och hitta en del grundvärderingar där som är viktiga för Mjällby. Det är ju hårt arbete och tillsammans, och sen försöka lite enklare ta oss fram till att skapa målchanser och
Och sen kör vi bara med ett jävla hjärta och passion. Mm. Och sen har vi ju Otto Rosengren och Noah Persson som har flyttat upp här i veckorna ju. Noah har ju fått göra allsvensk debut, kommer två tror jag här, och väldigt roligt måste man säga, men hur viktigt är det tycker du att klubben fortsätter att lyfta upp våra egna spelare då från en del av akademin? Ja, det är väl att slå in öppna dörrar och få jag med det. Det är klart att jag tycker det är viktigt. Det är viktigt att vi har spetskvalitet utifrån, det är viktigt att vi har erfarna spelare, men vi måste också låta våra egna unga talanger få chansen att träna och få chansen att testa sina vingar i allsvenskan. För att det finns otroligt mycket duktiga fotbollsspelare underifrån och de ska ta för sig som Noah tycker jag har gjort i sina två inhopp och sen i svenska cupen-matchen också. Så. Och det finns fler än, mer än honom som kommer och är på gång, så de ska vi ta hand om på bästa sätt. Mm. Roligt. Vi får prata lite om Djurgårdsmatchen här senast också. En väldigt bra prestation som kunde blivit ännu mer poäng. Vad är din intryck från den matchen så här med några dagars distans in? Mm. Ja, men jag tycker att de grundvärderingar som vi vill stå för, att det fanns i den matchen. Vi är stolta över prestationen. Mjällby ska vara respektlöst, det är en del i identiteten och jag tyckte att spelarna var det och man arbetade hårt, satt ett grymt bra försvarsspel och sen så när vi fick tag i bollen så var vi respektlösa, vågade spela framåt när det var läge för det och bygga och få possession när det behövdes. Så det är ju egentligen en väldigt bra match borta mot serieledaren på plastgräs, så att nu gäller det bara att fortsätta. Det är 14 prestationer kvar, det gäller att ligga på den nivån konstant och högre och sen ska poängen trilla in. Mm. Och redan nu till helgen här så väntar ju en ny bortamatch mot Degerfors. Det känns ju som två klubbar med samma identitet som kan man väl säga ungefär. Vad har du att förvänta dig från den matchen? Ja. Ja, det är klart att det är mindre klubbar, men anrika, sköna klubbar där med stor passion från bygden. Liksom. Men Degerfors är ju de är ju spelskickliga, de är starka på hemmaplan. Det kommer att bli en tuff bortamatch på naturgräs. Vi ska bara jobba vidare med vårt eget och sen så har vi en del saker som vi tror att vi ska kunna störa Degerfors med och vi åker dit med starkt självförtroende och ska göra allt vad vi kan för att få med oss så många poäng som möjligt. Mm, det låter bra och vi har varit inne lite på den här MIF-identiteten också så att det behövs väl lite för att kanske greja det här på något sätt till slut, men vad är egentligen MIF-identiteten för dig? Ja, det blev väl lite repetition där, men alltså, dels alltså laget är jätteviktigt. Det är alltså passionen för att jobba hårt för varandra, vinna dueller, vara tuff, rejäl i närkampsspelet och sen att vara modig i anfallsspelet, att spela framåt, använda kontring när det går och sen också kunna spela possession när det behövs och sen måste vi ju vara starka på fasta och säga att vi har 1-0 här nu sista matcherna och det är jävligt på fasta situationer och det är jävligt viktigt att de sakerna finns kvar och att vi verkligen ska vidareutveckla dem och därmed kunna ta poäng i höst. Det låter strålande. Vi har ju 12 poäng här just nu. Hur många poäng tror du kommer behövas till slut? För visst kommer vi greja det här allsvenska kontraktet. Det ska vi greja och det behövs nog 30 poäng brukar man säga. Så vi ska ta minst 18 till. Så det siktar vi på. Låter bra Stefan. Tack så mycket. Tack ska du ha.